är far, kanske låg igen. Jag måste bara på säga att jag har precis gjort slut med Kitty, precis. Det är på sig, det innan jag kommer fram till henne. Faktiskt, tillsammans. Jag har faktiskt gjort det. Jag kom på det efteråt att det kanske inte är så bra idé att vara ihop med henne. Faktiskt. Så det är ju slut med henne. Så säger du det. Jag säger bara det nu bara. Men så här är också att den här vloggen är inte om det. Om jag med och Kitty att göra. Utan den här vloggen är helt annan faktiskt. Den här vloggen är helt annat. Faktiskt. Och det här är en vlogg om Kerstin Hult faktiskt. Faktiskt. Det är fast det. För att Tindra har ju en sommarstuga ju. Uppe i Värmland. För hon kommer därifrån faktiskt. För att pappa kommer därifrån. Här står ju Kitty bland annat. Faktiskt. Med sin cykel. Faktiskt. Hon ska lämna dit bort nämligen. Hon borde borta nämligen. Eller hur Kitty? Du ser dit bort. För du borde borta. Ja. Och jag går den här vägen. Hallå. Ja, just det. Vänta. Hejdå. Hejdå. Tack för dig. Jag lämnar dig. Yes. Faktiskt. Ni kanske inte såg vad jag gjorde precis. Man kanske inte vet om att jag precis gjort slut med henne. Så här är det. Ja då! Det är borta ju hon. Men jag säger att jag passar på att säga det nu en gång att jag har precis gjort slut med henne. Faktiskt, jag känner som bästa vän. Eller ja, inte alls det. Jag har inte bäst vänner på nu. Jag är inte jobbat med henne heller. Jag är precis gjort slut med henne. Faktiskt. Jag är faktiskt ni vet vad. På låtsas. Jag har gift på låtsas. Med just Magnus och Henrik Rangdahl på låtsas. Jag har dem på låtsas kanske faktiskt. Jag har inte sagt innan. Jag har alltså dem på låtsas. Plus det finns också på riktigt också. Faktiskt i verkligheten. För då ska jag ju alltså. På tal om det, om verkligheten och Rangdahl. Då ska jag ju vara iväg nu på söndag faktiskt. Som jag nämnde tidigare. Faktiskt. I den här Bollmoral-delens kyrka faktiskt. Ni sa det bara för det. Faktiskt. Då ska jag dit faktiskt. Till Bollmoral, den här som jag sa faktiskt. Den här Bollmoral-delens kyrka faktiskt. Just den faktiskt, kyrkan. Ska jag till faktiskt. Men det är ju Bollmoral-delens kyrka faktiskt. Nu på söndag, klockan 4 faktiskt. Faktiskt. Jag har fast det så här kanske istället. Jag har jag kan passa att säga att jag talar om studio det. Jag har ju själv en studio där borta. jag har fast en studio själv på jobbet faktiskt. Så jag går på faktiskt. Det är daglig verksamhet. Jag kan inte sagt innan. Och sen, snart inte är, men snart ska jag åka och köpa fika. Faktiskt. faktiskt. För det är därför. Jag är faktiskt på att gå hem nästan. Jag har inte sagt innan. Jag slutade precis. Jag slutade egentligen, men jag ändrade på det. Jag slutade ett istället. Varje fredag, faktiskt. Ni har inte hört över det heller, utan prick 1 så slutar jag. Nästa fredag. Faktiskt. Faktiskt. Men det är sant som jag sa innan där. Faktiskt. Men det är faktiskt om Tindra att göra faktiskt. Som har sommarstuga i Värmland. Jag har sagt också om det till och med. Tindra har en sommarstuga i Värmland. Så ligger Kerstin Hult. Faktiskt. Ja. Tindra har en sommarstuga i Kerstin Hult. Så ligger i Värmland. Dagsitel. Och den här låg ju offentlig festen. Det är folk bakom, det är mycket folk bakom mig. Jag kommer från jobbet, festen. Jag
Just. Vad fan med mig själv bara för det? Första gången i mitt jävla vlogg. Gjorde du? Ja, gjorde jag. Vad ser vi sen? Han vart vi borta till. Han vart vi borta. Allting hör till. Jag får borta till det. Faktiskt, men de ska faktiskt till barnmorgon. Då ska jag till. Nu är det ju den 8 maj faktiskt. Och då är det ju, då är det ändå bra idé att åka ändå, för att jag har ju ändå kyrka varje söndag, så det är inte så konstigt egentligen att jag ska kyrka nu på söndag, men det är speciellt för mig söndagen faktiskt ändå, bara för att Ragnar ska iväg då till Balmoral, det är speciellt för mig i alla fall, söndag faktiskt, för att Ragnar ska iväg i verkligheten. Till Balmoral deras kyrka faktiskt. Men det äger upp klockan 4 då 16.00 på eftermiddagen. Men jag ska till kyrkan på förmiddagen innan dem faktiskt. Faktiskt jag ska ha det innan dem. Och sen efter jag har varit där så då är klockan är 16.00 så här, vid 4 tiden. Då är du hemma. Men jag städa, för det har jag gjort i dagen innan då liksom, men imorgon faktiskt så. Faktiskt dagen innan liksom, och det är imorgon jag ska göra det. Så jag ska komma hem imorgon efter handlingen ska jag städa inför söndagen faktiskt. Så det är därför, och inte bara att de ska iväg, utan jag ser ju, ska ju Tindra hem till mig. Och så på söndag, och så övas mig. Så ska jag inte idéa dem då. Den här låten är Rock och Fonteres låt. Att jag vänder om och slåss för den jag är. Aldrig sviker jag mitt lag. Jag vill alla vinska vinna. Den här låten är från 2000, alltså 2000-talet. Men jag 2000-talet egentligen. Jag kanske går på Bobbikram sen. Och då ska jag också göra en samråd på det också. Med. Om det. Jag ska gå på datorn och stå just. Jag kan inte sagt det innan. Jag har datorn nämligen. Det sa någonting. Jag vet. Jag går på det. Jag har ju dator också. En laptop-dator. Faktiskt. Så ska jag se en till privat sen. Om Ragnar också igen. Men det är ingen vanlig vlogg, det är min omsorgsbild, eller ja, bakbildet såväl. Nu har jag varit liten. Jag får följa med mig in till badrummet. Jag får inte se vad jag gör bara. Idag är det Marte och Kim och Elin som jobbar på dagen. Rafat, Julio och José på kvällen. Lotta och José på natten. Våra väska. Hallå, hej Marte. Hello. Marte är här med här nämligen. Här inne bor jag. Jag har sett in i allt. Vad sa du där? Jag gör det här sen.
Jag måste gå in på rätten, det är därför. Jag hade att ta disken vid 3-tiden. Absolut. Och 2 timmar. Yes. Jag tänkte höja den där som har något. Idag kan jag höja personal också. Det är maskigt senior. Det är lite mer liksom. Jag är kvar. Ni har mig. Det här var akut här gången. Jag glömde att visst var sända morse på honom. Jag ser en till vansen. Också ofyrtlig. Men så blir det privata först. Efter det här laget ska jag göra privat. Och där kan jag göra offentliga. Yes. Njöt du hejna? Jag kanske gör det med den här jackan först kanske. Jag gör mig det, så jag ställer den här till 2,5. Så jag ska bara säga hejna jackan, så kommer jag. Med mig här, jag ska bara hejna jackan. Det här betyder ungefär. Jag gör det, men det är bättre att jag gör det. Och det gör jag själv. Precis.
dags till sen. Vi flyger till den. Och här var morgonen när jag jobbade så inte. Så började jag själv. Faktiskt. Då går jag och tar som jag tindrar på hon är, det var för att vi, det var för att sova hos mig, därför. Jag ska ta det skinnet på en gång. Det är bättre att jag gör det kanske. Men här låg en öj som Värmland i alla fall. För att Sina kommer därifrån, för att pappa kommer. Det var att pappa kommer därifrån. Faktiskt. Jag kan säga att han är död, nämligen. Han finns inte längre. Det är därför det är speciellt för att Sina. Nu menar. Jag ska nog ta någonting sen ändå sen. Jag dricker något sånt där. Jag är här för att se på tv bara. Men jag är här. Det är bit för sen. Nästa offentliga vlogg är just inte om det. Det är... Den här vloggen är om till om sommarstugan i Karstenhöret. Och så skriver jag till om det sen. Nästa vlogg så är det också om till det. Men då är det om Gällivare faktiskt att göra. För att... Faktiskt, det nästa offentliga vlogg är det faktiskt. Först ska jag göra min privata vlogg om Rångdal först. Eller om, ja, att jag har... Eller jag kanske inte så här. Jag är inte privat så egentligen, men... Jag har så här, jag har ändå, i och sig, privat ändå. Faktiskt. Faktiskt, jag kan ta fram datorn sen ändå sen. För att jag... Så här att... Jo, det... Jo, i och sig, det blir ändå det, en privat, för att jag kommer att göra att jag har Rångdal på bakgrundsbild på min telefon. Och den nästa vlogg är om det också, med också. Det är nästa privata vlogg faktiskt, efter den här vloggen, då blir det om det faktiskt. Faktiskt, Victoria har Rångdal som bakgrundsbild på sin nya telefon. Så missade den privata vloggen. Bakom mig i min uteplats. Jag vet inte om det kanske. Det är helt att jag gör det. Jag vet inte om snabbt så kommer jag. Jag är här. Så den här får jag bara se bara. Så nu kommer jag byta om till vapisen. Jag kommer snart. Men jag är här. Men det är ingen. Det är ju inte tog av det ju. Men vad la den? Alltså den ligger där. Jag är helt snurrig nu, jag lade ju ringen på bordet för absolut. Men nästa, efter om Tindra, igen efter det här, alltså efter det privata, då är det om Gällivare att hon har varit där. Victorias världens bästa vän Tindra har varit Gällivare på barndop, ungefär så.
den här gången ska jag privata och sen om Gällivare och sen till Gällivare då ska jag in en gång också och då är det om handlingen. Men jag har det bara på lördagar. Jag vill städa imorgon också. Det är bara för att jag skriver söndag egentligen men jag gör det imorgon för att det är bara för att Tinda ska vi träna igen på söndagen, det är därför. Jag bara fyller här vatten bara, den här. Oj. Den ska jag fylla på. Jag bara fyller här vatten bara. Den visste jag sen, det var diskade jag sen vid tre tiden faktiskt, ungefär. Men resten diskade jag nu. Jag kan bara se så här också samtidigt. Och så kan jag också passa på att göra en låg också om hur jag så här lite. Jag ser också en vlogg också om FBC Lerum också. Att jag kan visa det först, den tröjan sen. Jag rör det här först. Faktiskt. Jag vet inte om jag har tid sen. Faktiskt. Jag ska bara... Kitty bor ju här också, hörni. Hon bor i... Frihetsberg. Jag ligger också här, i cykeln. Jag vet inte var jag bor någonstans. Jag kan inte visa tröjan ändå. Jag ska kolla om den är färdig. Faktiskt, jag ska bara... Efter jag gjorde om Tindra, efter det privata, då ska jag också göra en vlogg om programmet också, bytte bytt också. Jag kanske gör en till privat sen också, kanske. Om man rådde igen, fast då är det om vinhyllan att göra. Ja, det har jag inte kollat på. Jag, faktiskt, det var en sak sen. Jag går på det nu. Jag tar den här smådegrejen sen, vid tre tiden, ungefär. Jag gör det 3:30 typ, ungefär. Jag gör 3:30 sen. Så jag får stå där. Ett tag. Så när klockan är 4:30 sen 15:30, då tar vi smådig grej. Eller menar jag, som flaskan. Ni får följa med mig till tvättstuga snabbt. Jag har popcorn så jag kan... Ta fram det sen när mina föräldrar är här.
Jag tänkte också göra om en film också sen. Och det är om regissörfrun Ariel. Det är så att jag står där just nu. Så 50% ska ta den där smoothieflaskan. Jag hörde för mig att jag är lite sötsugen för att kolla min tröja. Så det blev lite olika igår. Nej, jag är hej Kim! För att jag skrämde dig. Det är ingen fara. Det var min personal bara, Kim. Hittarna bara. Här ligger något. Ja, här ligger han. Jag hämtar den bara. Jag har inte tröja också som turist. Men jag håller på. Jag skrämde min personal. Det var inte meningen. Jag vet inte när han kom precis. Jag sa förlåt Kim. Här är min låda. Nu får ni se att jag också... Det här ska jag ha nästa gång, nästa onsdag. Det var inte så här grej. Det var bara att jag... Det var en olycka som hände i onsdags. Eller igår om jag kanske har. Eller onsdags. Här är den. Faktiskt. Ni kan ju se den på mig kanske. Och för den här. Jag kan visa. Här är den. Faktiskt. Här är tröjan. Faktiskt. Så nästa privata, nästa vlogg, inte den här som jag gör nu, utan inte vloggen efter här heller, utan efter det om Gällivare, då ska jag göra om det här, om FBC Lerum, faktiskt, det är så här, FBC Lerum, faktiskt, så den här som jag har på mig, faktiskt, det är så av den här igen, alltså bara på något sätt, så där är min tröja som jag fick, från Emily Thorn. Faktiskt, så här ser den ut. Sen har jag på mig på onsdag nästa vecka. Nu ligger in den. Delta i den. Och det är min granne Elia som min mamma har haft som elev tidigare på Knäppekörskolan där jag också gick. Jag kanske har någon bild där kanske. Jag vill säga hejdå nu faktiskt. För det är det här för långt här, lång men jag.
Jag kan visa en annan sak snabbt. Jättesnabbt. Här är mina solglasögon. Faktiskt. Den här ska jag på mig. Faktiskt. På rasvisningen. Faktiskt. För jag ser den här. Här kanske. Och bara. Cool. För det är en cool dans jag håller på med. Och det är this is me. Så jag har den så här. När jag gör this is me. Och sen när vi ska göra det här. Det här. Efter det. Det här som. Det här. This is me, det här, och gå fram efter jag gjort den här hiphop-delet. Jag kan visa det här. Det här. Det här. Och då ska jag ha den här på mig, faktiskt. Och så då. Då åker man här ner, då, faktiskt. Då blir det ju, då blir det ju. Det här. För att det står. Hela, nej, vet du. Det är så här på så här då. Nu gör jag den här hiphop-delen. Det här. Det här. Det här. Expression. Skydda dig. Di. Top och rock. Det här. Sen då, efter top och rock den här gången. Då, om han är, för då ska jag, det där, och då ska jag ha det här på mig, har tänkt. Jag vill se lite grann av alla dansen. Jag ska säga då, till vloggen, innan jag fortsätter, innan jag gör en till nästa vlogg. Det heter banan, faktiskt. Jag kan säga att jag träffade här. Faktiskt. Så det vill säga då nu. Men nästa vlogg är också om min omsorgs... Om min idéa. Bakgrundsbild på min telefon. Faktiskt. Så missa inte den här vloggen nu. Om Tindra nu. Vi ses. Glad sommar.